1. 2. Kör. De är iväg. 2 Vide Viking snabbast utvändigt följer 4 Kometen som pressar längre ut också. Nummer 5 Gumpenelden. Längre ner ut i spåren Eltoring Ingsbruck. Vilken där ännu längre ut. Vi har också där bakom 9 Koldum och Kristall. Ett välsamlat fält. 5 Gumpenelden tar hand om kommandot. Där bakom följer 4 Kometen. 4:e paret invändigt. 8 Karlängs Nissi skuggas av. 12 Lapplo. Vi har första häst i andra spår, 6 Eltoring fram i spåren då Ängsbrokvicken samtidigt som Gumpelden kommer upp till 500 meter. Han har strax avverkat dem där på tiden 1.32,1. Då har vi fram i spåren Ängsbrokvicken. Vi har längre ner i ett andra spår 13 Halsta Bamse. Där följer också Odin Prinsen, Järvsö Christian, vi har också Klackloke, 10 höst på Ellen. Där framme leder 5 Gumpen Elden, Eltoring är på utsidan i rygg på ledaren 4 Kometen. Då pressar Eltoring på ledande Gumpen Elden. Vi öppnar 1000 meter där på 29,9. Då trycker Viktor Karlsson på med nummer 6 Eltoring på utsidan. Gumpenelden följer där bakom. Där i ledningen vi har där bakom ska vi säga nummer 10 Höstbo Ellen. Bakom den Koldum och Kristall, Halsta Bamse, Odin Prinsen avslutar gör Järvsö Christian. Galopp invändigt för Karlängs Nisse. På väg fram i spåren kommer då 9 Koldum och Kristall, drar med sig Halsta Bamse, där bakom Odin Prins. Diskvalificerad häst nummer 8, Karlängs Nisse, Klara Jonasson. Galopp för Eltoring där framme, galopp även för Koldum och Kristall. Då har vi rakt fram för nummer 10 Höstbo Ellen, galopp för Halsta Bamse, rygg på ledaren Kometen. Vi går in i slutsvängen. Gumpen Elden leder. Där på utsidan har vi 10 Höstbo Ellen som går i närkamp. Odin Prinsen kommer snabbt. Diskvalificerad häst nummer 13, Halsta Bamse, Viktor Jonsson. Vi har i tredje spår snabbt gåendes nummer 14, Odin Prinsen. In mot upploppet kommer vi strax, Höstbo Ellen invändigt, Gumpen Elden, Odin Prinsen med där bakom, Järvsö Christian, Kometen har letat sig ut i banan. Odin Prinsen har kopplat ett grepp nu med 100 meter till mål. Invändigt försöker de att försvara sig. Vi har emellan hästar Lapplove, Odin Prinsen har kopplat ett säkert grepp. På hennes 30-årsdag ska hon vinna, hon gör det med Odin Prinsen, happy birthday! Congratulations and celebrations. When I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know that I'm happy as can be. I was afraid that maybe you thought you were above me. That I was only fooling myself, telling you loved me. Då har vi segraren klar i lopp nummer 1. Där vinner nummer 14, Odin Prinsen, som är uppfödd av Knut Erik Dåby i Norge. Right into the tile, handelsbolag i Sundsvall äger. Camilla Norberg tränar. Johanna Stark sitter i sulken. Segertiden 28,6. Då har vi segerdefilering. 14, Odin Prinsen, Johanna Stark. Congratulations.